twist. Ja. Det er det, hvor man er. Har du hatt hva man filmer? Du kan filme heisene, bare ikke meg. Nei, ikke noe. Som genom där uppe också. Ja, det går över. Ja. Ja. Precis. Får den här en gång. Ursäkta. Två, tre minuter till. Jo, inte längre, men hur mycket utstyr?